Tarava Wallberg! Det var jättestort, det var jättemycket folk och jag var väldigt nervös i början som jag kanske såg och så, men ändå fortfarande jätteroligt och ja, stort liksom. När försvann den nervositeten, skulle du säga? Alltså, jag var lite nervös hela tiden, så det höll i sig liksom. Och det gjorde väl att jag inte riktigt kunde släppa loss och spela mitt spel fullt. Men jag skulle vilja säga ungefär, alltså efter första set. Det var en set som jag kände som jag fick mjölksyra liksom, för att jag var så himla spänd i kroppen. Men sen blev det ju bättre såklart. Och kunde släppa oss loss lite i alla fall. Men jag hade behövt släppa oss ännu mer för att ha bättre chans